Vilket av följande tal är det bästa närmevärdet till 6,35 multiplicerat med 3,2? Ringa in ditt svar. Jag tittar först på de här alternativen och så ser jag att det är ganska långt avstånd mellan de här. Och Då kan jag tillåta mig själv att vara ganska frikostig när jag avrundar de här talen för att göra den här beräkningen så enkelt som möjligt. Och då är det så här att om jag minskar båda de här faktorerna. Så jag minskar den här till 6 och jag minskar den där till 3. Så får jag 6 multiplicerat med 3. Den här produkten kommer ju då att vara mindre än den här produkten som jag får här. 6 gånger 3 det är 18. Och det ser jag ju är ganska nära 20,3 men lite mindre då. Och sen ser jag Också det att om jag skulle räkna den här multiplikationen men öka de här. så att Istället för 6,35 så skriver jag 7 och istället för 3,2 så skriver jag 4. Då är det så att om jag ökar båda faktorerna här till 7 och 4. Då kommer den här produkten att bli större än vad den här produkten är. Och 7 gånger 4 det är 28. Och Det enda talet som då ligger någonstans mellan 18 och 28 det är 20,3 tack vare att de är så långt ifrån varandra som möjligt. Eller så långt ifrån varandra som de faktiskt är. Så därför kan jag då säga att det där är då det korrekta svaret utan att ha för den skull räknat ut vad den här multiplikationen är 6,35 multiplicerat med 3,2. Det måste vara det. Där. Det finns inget annat alternativ.